Ja, vi är mitt i jaktsäsong och förhoppningsvis har ni lite jaktlycka där ute och har lite lyckade jakter. Och då går det åt ammunition. Jag handlade ganska mycket men använder också fabriksladdad ammunition en hel del. Inte alltid man har tid att ladda och man kanske inte har möjlighet helt enkelt. Jag har ju testat en hel del ammunition genom åren. Och har lite av Saco och Normas sortiment här framför mig som jag tänker vi ska gå igenom lite snabbt. Får kanske hjälpa er att hitta den patronen ni vill ha. Vi kan väl börja med traditionella blykulor. Här har vi två alternativ. Den ena är Norma Oryx, en bondad blykula som egentligen lämpar sig till allt vilt. Det är ju en bondad, lite hårdare blykula. Älgen är ju på paketen här och det är väl lite det den är synonym med. Men älg, vildsvin, hjort, rådjur och mindre vilt som räv. Det funkar ju till allting va. Här är faktiskt en kula som jag plockat ur en ganska stor älgtjur. Detta är 9362, 21 grams. Har ju svampat och expanderat jättefint. Tar vi då Sacos alternativ så är det ju Saco Hammerhead. Också en traditionell blykula egentligen. Mellanhård skulle jag vilja säga. Och den är ju då kemiskt bondad. Så den är inte riktigt lika kontrollerad som Oryxen. Men det är ju en kula som är skjutet väldigt mycket vilt med och många jägare som använt som har varit nöjda med den. Det finns ju även en hel del blyfria alternativ. Här har vi Norma EcoStrike. En kula som har blivit väldigt omtyckt och som jag har använt en hel del. Mestadels i 857 egentligen. Men det är ju en kopparkula alltså, vilket är kanske en lite hårdare kula än vad blykulen är. Bättre sammanhållning i den. Finns ju vissa nackdelar med det också. Om det är kallt eller väldigt stenigt så ökar man rikoschettrisken en del när man skjuter koppar. Men det är ganska trevligt med när man kommer till slaktborden när man ser hur kropparna ser ut, vilket är ganska viktigt för mig. Den är inte allt för mycket sönderslaget. Men det är alltså Norma EcoStrike. En trevlig kula. Har en sån här också. Som jag plockat ur ett vildsvin som jag skjutit. Detta är en 857. Här ser man ju hur fint uppsvamparen är och har hållit ihop bra. Restvikten är väl så nära 100, det är bara gå och kom. Sen har vi Sacos alternativ då som är Powerhead Blade. Också en blyfri då, kopparkula. Som har blivit väldigt omtyckt av de som använt den. Bra precision, håller ihop bra, bra effekt i viltet. Men slår inte sönder sådär supermycket. Lite hårdare då än de här blykulorna. Och ganska ofta har det med vilken kaliber man har och skjuter med, vilken utgångshastighet man har. Det är ofta det som styr hur kulorna uppträder när de träffar i viltet. Så det beror på lite vad man har för kaliber. Men en väldigt trevlig omtyckt kopparkula ifrån Saco. Sen har vi även lite mjukare blykulor. Här har vi Tipstrike, alltså Normas, vad ska vi kalla det? Lite mer knallfallkula, patron. Har ju en väldigt snabb expansion. Den öppnar egentligen så fort den träffar. Håller ju inte ihop som en Oryx eller en Hammerhead eller en kopparkula. Utan här blir det lite mer fragment ifrån kulan. Håller inte ihop på samma vis. Släpper lite. Men här är det ju just effekten man vill åt då. Man kanske är på drevjakt. Vill att viltet ska lägga sig på plats. Och sådär va. Och det behöver inte vara drevjakt. Det kan vara att man vill ha knallfall oavsett. Men detta är ju en mjukare blykula. Med en plastspets på då. Och jag har skjutit den en hel del 857, vilket är en ganska lugn kaliber. Upplever inte att jag får sådär jättemycket köttförstörning faktiskt med tipstriken. Ingen jätteskillnad egentligen om jag skjuter på, med de andra blykulorna eller kopparkulorna. Men det har ju lite med kaliber då, utgångshastighet att göra. Men en trevlig kula. Där plockar man ju kanske inte ut några sådana här fina svampar, utan de brukar vara lite mer deformerade. Om man hittar dem i djurkroppen. Men är ganska skönt att ha viltet på plats. Får ofta ganska mycket tecken på när det är träff i form av blod och sådär va. Det blir lite aggressivare om man säger så. Men det är alltså Norma Tipstrike. Och det var lite av de patronerna som jag har testat. Och lite som jag ser på saken då. Men som sagt var, fabriksladdat finns allt möjligt att välja på och jag är helt säker på att ni kommer hitta någonting som passar er kaliber och er bössa och kanske er tycke och smak. Så kika in i jaktbutikerna och kolla vad de har på hyllan. Jag är säker på att ni kommer hitta något från Saco och Norma.